Köpings bostadsaktiebolag KBAB har fått nära 11 miljoner kronor i statligt stöd från Boverket med anledning av nyproduktioner av hyresrätter i Köping. Stödet som infördes den 1 januari i år och som i det här fallet avser byggandet av den andra etappen av kvarteret Hake är en del av regeringens satsningar för att stimulera nyproduktion av bostäder. Vi tackar ju naturligtvis och tycker att det här är ett suveränt och väldigt tacknämligt beslut som, som man har fattat i vårt och våra vägnar. Att få 11 miljoner så här, det är ju fantastiskt. För att ha möjlighet att söka och därigenom kunna ta del av de statliga medlen ställs ett antal krav. Det ställs bland annat krav på att hyresnivåerna får inte vara för höga, byggnaderna ska klara en viss energiförbrukning, man ska förmedla lägenheterna enligt allmännyttiga och transparenta principer som det står i beslutet. De 11 miljoner kronor som nu tickat in på KBABs konto kommer att komma de nya hyresgästerna till del. De får en sänkt hyra. Och det är fullkomligt strålande att nybyggda bostäder kan, kan hamna ja, i princip i samma nivå som de tidigare bostäderna vi byggde. En trea på 60 kvadrat kommer att kosta ungefär 7 300 när stödet är borträknat. Och det är ju en jättebra hyra för en tillgänglig central lägenhet, alldeles nybyggd. Det var i februari i år som KBAB började produktionen av den andra etappen av Hake. Två huskroppar om sex våningar vardera och sammanlagt 61 lägenheter håller nu som bäst på att byggas. Beräknad inflyttning är satt till juli respektive september nästa år. och Inom kort kommer uthyrningen att påbörjas. Vi räknar med att starta före årsskiftet. Vi har inte exakt bestämt dagen men vi kommer ut med den informationen inom kort.